Hallå, hallå allihopa och välkomna till Aktiesnack med Börsplus med mig Jocke Bornold och Peter Benson. Och här tar vi ju faktiskt upp lite aktieanalyser. Det gör vi. Och idag ska vi snacka om Better Collective som ska till börsen. Och vi ska prata om Kambua. Ja. Och vi ska prata om Börsplus IPO-guide. Ja. Och sen så ska ni subscriba. Glöm inte att subscriba på kanalen och var hittar man de här analyserna? De hittar man om man subscribar på SD Börs Plus. Och det gör man på nordnet.se/börsplus. Om man är Nordnet-kund, då får man ett bra erbjudande. Är man Private Banking-kund så får man ett löjligt bra erbjudande. All right. Men jag kan inte berätta hur ni hittar dit här och nu. Nu kör vi. Nu kör vi. All right, och vi hoppar rakt in i någonting som heter IPO-guiden. Ja. Berätta, vad är det för någonting? Jo, det här borde du veta Jocke, för du var ju med igår på lanseringsfesten av IPO-guiden. IPO-guiden är alltså en ny tjänst som vi har inom ramen för SD Börs Plus. Den här är dock gratis och man går in på ipoguide.se till exempel. Och då hittar man en sajt där vi presenterar alla börsnoteringar. Alla börsnoteringar från 2017 och alla börsnoteringar från 2018 och framåt. Vi har plöjt igenom 130 prospekt. Och vad får man läsa när man går in där? Ja, men då får man en snabb take. Istället för att själv läsa prospektet i liksom 3 timmar så får du här en supersnabb take på vad vi tycker är det viktigaste. Ja. Det är sådana här centrala fakta. Vad är börsvärdet? Vilka är huvudägarna? Vilka är det som säljer aktier? Vilka är det som kommer in och blir nya ankarinvesterare? Det här viktiga basfakta som ofta är lite svåra att hitta i ett prospekt. Mm. Men sen har vi också plöjt igenom alla de här prospekten och letat efter 24 stycken varningsflaggor. Okay. Vi kan kolla lite på sajten här. Ja, gärna. Det här är alltså IPO-guidens startsida. Och till vänster så har vi alla noteringar som är aktuella just nu. Då ser man här att det är 10 stycken noteringar som för tillfället är så att säga live. Teckning pågår eller är nyss avslutad men den har ännu inte börjat handlas. Mm. Sen till höger där, då har vi alla som är nyss senast genomförda som alltså har börjat handlas. Ja. Och då ser vi till exempel att nu idag så börjar NCAB handlas. Vi har ingen kursutveckling på den ännu, men när vi spelar in det här ska jag säga. Och så ser man hur de har gått sen de har börjat handlas. Det är ganska mycket rött. Mm. IPO-klimatet är liksom blandat i bästa fall. Ja. Och om vi går tillbaka till aktuella noteringar så kan vi se liksom, ja, men vilka är det som är live nu? Är det någonting jag vill teckna mig i? Då ser man att det finns något som heter Midsummer, Better Collective som vi ska prata om lite senare tänkte jag. Ranplan, NCAB Group som är ett halvstort bolag som går till börsen. Kalmark, Free Trailer, något som heter Frill som är under granskning. Det är alltså vi har ännu inte lagt ut vår info men den finns där. IA Industriarmatur, Lumito, Dicot. Ja, det är en jäkla massa bolag som ska noteras helt enkelt. Yes. Så är man nyfiken på någonting som ska noteras så ska man gå in på IPO-guiden och kolla, få den här snabba vyn av vad det är som gäller. Vi kan kolla på Better Collective här som exempel. Då ser det ut så här. Det finns ingen kurskurva ännu för de har inte börjat handlas. Det finns en analys från SVD Börs Plus som vi ska kolla på sen. Och sen här ser vi den här grundfakta. Vad blir börsvärdet? Hur många anställda har de? Vad omsätter de? Vilka är nyckelpersonerna? Ja. Länkar till bolag och prospekt. Vi ser lite om erbjudandet. Finns det några garanter? Finns det tekniskt åtagande? Vilka är de? Vilka är rådgivarna tycker vi är ganska intressant. Mm. Man kan se vilka som ska gå in i det här. Det är ett gäng danskar som ska teckna sig. Det är ett gäng danskar som är storägare. Det är grundare och nyckelpersoner. Ja. Sådana här viktiga bra information. Sen har vi de här så kallade varningsflaggorna. Mm. Och i Better Collective så har vi sett 2 varningsflaggor. Ja. Dels att de har en hög emissionskostnad. Okej. Okay. Den är 50 miljoner kronor. Det motsvarar 8,3% av erbjudandet. Det är väldigt mycket pengar. Mm. Och det tycker vi liksom, det är mycket. Varför är det så mycket? Är det liksom, är det något märkligt med det här bolaget? Och sen är det lite komplext erbjudande. De har ett intervall och det är övertilldelningsoptioner i olika varianter och sådär. Så det är lite komplext. Mm. Så det är också ett litet minus. Men man ska inte se det här som att det liksom är undvik aktien. Nästan alla får någon varningsflagga. Mm. Eller ett par. Ja. Men det är någonting man vill känna till. Liksom. Just det. Och kika lite extra på. Ja.
Men du, apropå varningsflaggor och det här, ja. Betting Collective, ska vi komma tillbaka till då. Det är ju alltså sportsbetting håller de på med. Just det. Men innan det, ska vi inte prata om ditt sportsbetting-projekt? Ja, det kan vi göra. Kambua. Kambua, ja. Vad är det för någonting? Nej, det är en mardröm istället. En mardröm? Det är alltså ett ponzi-bedrägeri. Mm-hmm. Ponzi-bedrägeri, det är egentligen så att man hela tiden värver, får in nya kunder som betalar de gamla kundernas avkastning, kan man säga. Och jag tänker på Bernard Madoff. Ja, det klassiska ponzi-bedrägeriet. Ja. Fader, höll jag på att säga. Men kanske i alla fall det mest berömda ponzi-bedrägeriet. Och då är det att man tar in investerare eller sparare, eller som det här är då vadslagare, alltså sportsbettare. Och sen så säger man att det går jäkligt bra, så betalar man ut lite av alla de här pengarna som vinst. Precis, så man säger att man... För att rekrytera nya. Ja, och sådana här bedrägerier kan ju funka rätt länge innan de... Och nu har vi Kambua i Sverige. De säger att de har gjort 2% i månaden, konstant i 60 månader. Jätteduktigt. Skatteverket har konstaterat att så inte är fallet. Hur vet de det? De har gjort en undersökning där grundaren helt enkelt blivit upptaxerad. Och i den undersökningen kan man läsa, där står det ganska tydligt, att de anser att det här är ett ponzi-bedrägeri. Varför ska man lita på dig och Skatteverket när de har Thomas Brolin och Gio Waldner och sådana här Det är det som är det bizarra i det här. De har alltså affischnamn i form av Thomas Brolin och Gio Waldner. Och Frank Andersson. Och jag vet inte om det är bra eller dåligt. Men det är det i alla fall. Det är gamla liksom barndomsidoler som står och frontar det här bolaget. Och varför ska man lita på dem? Nej, det är klart man inte ska göra det. Det är de någon slags reklampelare, som man ska se det, som drar in nya, vad ska man kalla det för, sparare? Investerare skulle jag vilja påstå. Investerare, torskar. Ja, absolut. Ja. Och det är klart att är det med i början så kanske du klarar dig. Men här blir ju rådet då. Man ska absolut inte teckna. Och är du inne i det här spelet så ska du dra ut och försöka få ut dina pengar. Är det många som hör av sig när du går till storms mot sånt här? Ja. Och tycker att jag är en ond människa. Ja. Och en girig och elak människa. Ja, okay. Som helt enkelt inte förstår. Ja. Och det finns inga argument som biter. Inte ens det matematiska omöjliga i att klara av 2% avkastning i 60 månader. I 60 månader. Det går inte. Det är matematiskt helt omöjligt. Och inte ens det biter. Och då kan jag inte göra så mycket mer än så. Mm. Men det är ju så här att jag bara hoppas att inte fler går på där. Lyssnar ni på det här och funderar på att gå in i Kambua, så skit i det. Och framförallt, har ni folk runt omkring er som snackar om det här, så googla på det och kika lite närmare på det. Så kommer ni inse ganska snabbt att det här... Det funkar inte. Okej. Okay. Ja, okej. Okay, så att man ska inte gå in i Kambua alltså? Nej, teckna inte på den. Teckna inte på den. Kopplingen till Better Collective är då att det de håller på med är då så att säga att de bettar. Ja. De påstår sig betta på såna här sportevenemang. Så är det. Och det finns två saker man kan betta på om man ska få in pengar i en sån här typ av verksamhet. Det är antingen arbitrage. Mm. Vilket de säger att det inte är, utan det är felprissättningar i oddsmarknaden. Jag känner inte till det här, Kambua. Jag tycker att ni som tittar på det här, kan inte ni skriva kommentarer och berätta om ni känner till det eller hört talas om det? Eller andra sådana grejer, om det finns fler. För då ska vi hänga ut dem också. Då kommer konstapel Jocke rycka ut. Ja, det gör jag gärna. Ja. Med glädje. Bra. Ska vi kolla lite på Better Collective? Ja. Då går vi tillbaka till IPO-guiden. Och klickar här. Läs analysen. Då kommer man nämligen till Börsplus analys av Better Collective. IPO-guiden tittar nämligen på liksom emissionen, villkoren, liksom grundfakta. Medan Börsplus analys är liksom bolaget och aktievärderingen. Ska man teckna eller ska man inte teckna? Mm. Här har vi också en bild på hur det kan se ut, tror jag. Framgår. Men Better Collective är alltså en sån här affiliate-marknadsföring. Jag vet inte så mycket om sport. Det vet jag. Det vet du. Eller jag tycker det är kul med sport i alla fall. Även om jag inte är så insatt i spelmarknaden. Nej. Men jag förstår att de här leder spelarna till content eller någonting du gillar och går in på någon hemsida, antar jag. Och sen där finns det olika aktörer som man har avtal med, som är QuickBacks, alltså spelbolagen. Just det. Om du sen väljer att spela. Just det. Så att, om du är sportintresserad så kanske du använder av Betting Expert för att kolla upp någon match eller någonting sånt där. Ja. Och då leds du till kanske Unibet eller någonting. Och där slår du vad. Och lite av de pengarna går till Betting Experts ägare, som då är det här Better Collective. Ja. Tjänar man pengar på det här? Man tjänar bra med pengar på det här. Okay. De omsätter ungefär 400 miljoner kronor och tjänar duktigt med pengar på det. Mm. Och växer en hel del också.
Och det finns ju ett börsbolag i Sverige som håller på med sådana här affiliate-marknadsföring som är väldigt välkänt, och det är ju Catena Media. Just det. Men det är mest casino. Mm. Att man har liknande liksom affärslogik för att driva trafik till kasinosajter. Ja. Men Better Collective är mer sport. Okay. Det är väl aktuellt, det är väl något fotbollsevenemang nu i sommar, eller hur är det? Fotbolls-VM, jajamän. Fotbolls-VM, bra. Bra, Peter. Jag har gjort min research. Ja. men vi ska kolla lite på vår analys då. Rubriken är bra odds för noteringen. Ja. Så att den är inte så bra ur clickbaiting-sammanhang, för man förstår ungefär vad vi kommer fram till. Ja. Ni tror mer på det här än vad jag tror på Kambua i alla fall. Det gör vi definitivt alltså. Vi kan gå ner här till... jag hoppas det här syns. Det här är en tabell över där vi jämför Better Collective med Catena Media och ett annat svenskt affiliate-marknadsföringsbolag som heter NetGaming, som vi också gillar. Då ser man liksom hur de skiljer sig storleksmässigt. Det här är ganska små bolag, men de är ändå up and running med ett antal 100 miljoner omsättning. Det är stor skillnad på lönsamheten. Och det är jättestor skillnad på värderingen. Där Catena Media har en superhög värdering på 30 gånger rörelseresultatet. Ja. Catena Media är mycket dyrare än NetGaming som ligger på en tredjedels värdering. Och sen så i mitten emellan där så att säga har vi Better Collective. Mm. Så det här är ett ganska stort bolag ändå. Stort och stort liksom. Det är nog inte så himla mycket människor egentligen, men det är ett antal 100 miljoner som snurras igenom det här. Och ja. Det här är ju en industri som är stor och växande. Och den här Betting Expert är stor i England. Och liksom det här är en stor och växande industri, och affiliate är en del i den här värdekedjan som verkar funka väldigt bra. Sen ändras det här hela tiden. Mm. Men alla de här tre bolagen drivs av duktiga entreprenörer som har byggt det här från ingenting på kort tid och växer snabbt och tjänar väldigt mycket pengar. Så liksom... Det är ekonomiskt intressanta verksamheter. Ja. Sen kan man diskutera liksom hållbarheten i det här. Just det. Var är hoten? Hur? Ja, ett hot är liksom... Man kan ha lite moraliska aspekter på det. Mm. Om man så här, du driver folk till kasinosajter och spelmissbruk och såna här saker. Om man tittar på NetGaming här, men de har en marginal på 67%. Det är få som håller det liksom. Mm. Den är så här misstänkt hög. Mm. Och kanske inte hållbar. Ja. Men väldigt låg värdering och liksom intressant. Men det man kan säga om Better Collective då, det är att det är de går till börsen nu, och vi tycker det här är intressant. Man kan gott teckna lite aktier i det här. Ja. Men vi har ju tre liksom frågetecken här kring det här. Dels tog vi upp de här varningsflaggorna. Liksom det är lite dyrt. Är det någonting man ska liksom tänka extra på här? Ja. Men de hade en superdålig Q1 som kom nu. Med backade faktiskt lite omsättning och tappade rätt mycket lönsamhet. Ja. Och sen har de också stort beroende av en enda kund. All right. Bet365 som inte känner till närmare. Du kanske känner till dem. Ja. Så att 2/3 av firmans intäkter kommer därifrån. Okay. Och det är ju inte ett plus alltså. Nej. Det finns ingenting som tyder på det här och nu, men om de skulle omförhandla så kan ju det vara jobbigt. Mm. Så att det är väl liksom det man kan föra mot det här bolaget. Ja. Har ni någon sån här klassisk... Ja, just det har vi nog. Vårt lilla reglage. Ja, låt oss gå reglaget. Reglaget. Här har vi ett litet reglage för Better Collective i vårt huvudscenario. Mm. Så tycker vi att det här skulle kunna gå upp en 30% på några års sikt. Då tänker vi oss att det här ska värderas till 12 gånger ett rörelseresultat. Okay. Vilket det är inte så himla mycket egentligen. Nej. Går vi till ett optimistiskt scenario som ser ut så här, då är det nästan en dubblare. Och då värderas det till 15 gånger ett rörelseresultat. Det var ett svårt ord att säga. Mm. Som kanske då växer lite snabbare. Alltså lite snabbare tillväxt och lite högre värdering. Ja, då är det 80% uppsida det här. Ja. Med våra liksom, skisser här. Och nedsidan då? Det finns alltid en nedsida. Vi tycker inte att den är så himla blodig egentligen. Om inte affärsmodellen kraschar helt så bör man åtminstone värderas liksom till 8 gånger rörelseresultatet. Det är ju nästan fynd alltså. Mm. Och då kan man tappa en 30% på det här om det vill se illa. Men vi gillar oddsen. Ja, kort sagt. All right. Mm. Det var Better Collective. Det var det. Jajamän.
right, vet du vad? Det här var faktiskt Aktiesnack med Börsplus för idag. Det var det, absolut. Vi knyter upp säcken och ses snart igen. Och ska man läsa de här grejerna så ska man då prenumerera på Börsplus via Nordnet. Får man ett bra pris. Nordnet.se/Börsplus. Och skicka in lite kommentarer om ni gillar eller inte gillar eller har önskemål. Ja, ni som är sportintresserade kan ju också betta lite på hur det går i fotbolls-VM kanske. Absolut. Eller gör vad ni vill. Men vi tar gärna emot lite synpunkter och kommentarer. Ha det gott. Tack. Ciao.